13.66 i matte 1B och 12.36 i matte 1C. I Sverige finns många fritidsbåtar. I en femtedel av båtarna finns möjlighet att övernatta. Tre femtedelar av dessa, menade de, övernattningsmöjligheter. Båtar är motorbåtar och resten är segelbåt. Så vi får väl motorbåt först. Motorbåt, det är tre femtedelar. Segelbåt, det är två femtedelar. Därför resten, ja. Så det är två femtedelar resten. Så ska vi ha ANO då. En motorbåt med övernattningsmöjlighet. Så det måste vara tre femtedelar av en femtedel. Så har vi tre, tre, 25 delar. Och B, segelbåt då. En segelbåt med övernattningsmöjligheter. Så vi har vi två femtedelar av en femtedel. Så har vi två 25 delar.